Varmt välkomna till avspelare för spelare, Spelmagasinet som just nu går starkt. Daniel, vi sitter här på torsdagen och har summerat lite sinsemellan veckans Champions League-spel. Vilka matcher vi fick. Chelsea som vann sent, stor dramatik i London. Och ett Bayern München som bara körde över Arsenal. Ja, nej, man är sällan besviken över en Champions League-runda. och eh, Det var ingenting vi var den här veckan heller. Som du säger, fantastiska matcher. Och, mm. eh, dramatiken där i London var ju häftig. Där eh, Willian gjorde mm. 2-1-målet till Mourinhos stora lättnad. Mm, snyggt också. Och sen så hade man ju med sig in i den här Champions League-omgången matchen i, från Tyskland då mellan Leverkusen och Roma mm. som slutade 4-4. Roma som kom tillbaka i underläge och sen, sen tappade mm. två överläge. Det blev 4-4 den gången och nu fick vi en liknande historia i Rom. Mm, 3-2, vi trodde ju både på över och på Roma så det Just var ju det. väldigt bra resultat för oss. Kan jag konstatera att det var inte så lyckosamt att leda med 2-0 i det dubbelmötet. Det hände vid tre tillfällen men kvitterades i samtliga gånger. Jag har hört att det är det värsta man kan göra. Med <tryster> två mål mot just tyska lag. <tryster> yep. eh, och Malmö, ciao ciao. Ciao ciao, väldigt svag insats. Troligtvis det sämst jag Malmö mm. på eh, den här nivån. Visserligen är Tjachtar ett bra lag men Malmö var ju verkligen utspelade. Så Känner man äh, inte trötthet mentalt, fysiskt, äh, att de inte riktigt orkade resa sig efter det här målet? Mötte ett revanschsuget Chacta mm. fick skada på Lewicki tidigt och sen kom ju inte de andra viktiga spelarna upp i normal standard. Så det var väl ett par faktorer som låg bakom det här floppen. Mm. Du, nu ska vi dra igång eh, avsnittet. Vi har ju massa idéer, vi har spelrekommendationer och eh, vi börjar på fredag. Uh, ja, nu är Serie B tillbaka på fredagarna och ni vet ju, vi vann ju senast uh, det begav sig med fredagsmatch. Uh, nu är det ett uh, Bari med problem i försvaret mot ett Salernitana med problem i försvaret och det här verkar marknaden inte riktigt ha tagit in. Uh, det här är två lag med uh, stor offensiv kraft, även om man har haft lite problem med målskyttet uh, på slutet. Uh, en match som betyder mycket, det är ett syd det kommer att vara heta känslor. Jag, jag, jag tror att det här kommer bli en ganska öppen matchbild på stora San Nicola. Och ni som, ni som ser matchen kanske kan tänka på det, att planen är väldigt stor Men det kommer bli mycket ytor och jag tror att det blir en, en öppen matchbild. Och tar över position här. Över två mål, alltså pengarna tillbaka om det, om det stannar på två mål. Till priser strax under 1,70. Det var fredag det. Och så kastar vi oss på lördag när vi har en massa spännande matcher. På lördag spelas det framförallt eh, engelsk fotboll och eh, Daniel du har spelrekommendationer här. Jag vet inte hur mycket du väger in att det är ett playoff som stundar, alltså vila för eh, alla lag? Nej, inte speciellt mycket. Nej. Det är, eh, är nog en mindre faktor i sammanhanget. Eh, däremot tror jag mig ha en vettig idé i Man United mot West Bromwich. Eh, det är ju så att Man United under Fan Gaal har blivit eh, Ganska stereotyp, det är inte det vanliga offensiva Man United vi ser. Laget snittar ungefär 2,2 mål per match i ligan. Nu har man fem matcher i rad som har varit under 2,5 mål. Det var faktiskt tre raka 0, -0 matcher innan Rooney spräckte mål-nollan senast mot CSKA. Men det satt hårt inne, målet kom ganska sent och återigen ett bevis på att anfallsspelet i United, det är, ja, det är ganska trögt i år faktiskt. Nu möter man ett West Bromwich som har snittat eh, ungefär 2,3 mål hittills i eh, ligan. Eh, West Brom tränas av en viss Tony Pulis. Han är ju väldigt känd för att spela organiserat och tajt, framförallt på bortaplan mot de här storlagen. Så jag hoppas verkligen att det blir den matchbilden som jag tror att Manew har mycket boll, West Bromwich kliver hem med nästan hela laget på egen planhalva och att United då återigen håller lite långsamt volttempo där därmed inte gör något tidigt mål. Så att eh, om du bara står 0-0 en bit in i matchen här, ja då sitter jag i en bra position. Kanske att man lägger tillbaka lite av spelet live, det återstår att se beroende på hur matchen ser ut. Men startposition under 2,5 till 1,90 känns bra. Ja, det tycker jag också känns väldigt bra Daniel. Vi kastar oss direkt på 18.30 matchen mellan Stoke och Chelsea. Mm, fin match tycker jag. Mm. Man har precis sett 16-matcherna. Man öppnar en Coca-Cola, tar fram chipsen och tittar på Stoke mot Chelsea. Och föga förvånande går jag emot Chelsea. Jag spelar Stoke plus 0.25 till 2.10. Det innebär att jag vinner halva oddset om det blir kryss. Jag vinner hela oddset om Stoke vinner. Och om jag ska förlora ett spel, ja då måste Chelsea vinna. Motiveringen till spelet är framförallt att Chelsea inte är lika bra som i fjol. Det känner ni till allihopa. Dessutom har man haft en riktigt stökig vecka tycker jag. Man mötte ju bland annat Stoke i kuppen här för 10 dagar sedan. Sen har man mött Liverpool. Sen hade man en tuff match igår mot Dynamo Kiev. Och det var så sent som onsdag kväll. Så det är bara tre dagar emellan. Så att jag tror en del trötta ben och huvud i Chelsea. Ser ganska bra ut i hemmalaget Stoke. Man har fått tillbaka Shawcroft och Boyan de senaste veckorna. Det är två nyckelspelare i laget och ja, på hemmaplan så brukar man vara ganska svåra att slå. Man har ju varit lite sämre i år än tidigare i år Stoke men ja, jag tycker ändå att laget ser så pass bra ut och med tanke då på Chelseas tuffa schema så tror jag att det är intressant att gå med i hemmalaget. Jag ska även nämna att Chelsea spelar ju väldigt bra lag i den där kuppmatchen. som bara slutade 1-1 och gick till förlängning match som Stoke senare vann på straffar. Så att, äh, de som tror att Chelsea får en enkel resa här, de ska nog tänka om. Det kommer bli en riktigt tight match, tror jag. Rygg på den Daniel, så tar vi oss direkt till uh, söndagen. Ja, på söndag så har vi en av helgens största matcher. Eh, och så kommer det såklart väcka många människors intresse. Eh, det är klockan 15.00, man spelar ju ofta på dagarna nu för att undvika bråk mellan fansen. Eh, matchen mellan Roma, Lazio i Derby della Capitale. Och jag har faktiskt satt Roma här som eh, helgens favorit i fara. Och jag gör på grund av att det här är ju en match som spelas på Lazios hemmaplan också, även om Roma står som hemmalag. Men, men de är ganska stora favoriter där, Lite för stora favoriter. Ni vet ju, det är ju mycket känslor i de här matcherna. Och kvalitetsmässigt så tycker jag inte att det är så jättestor skillnad mellan de här lagen. Jag minns fjolårssäsongen, trupperna ser ungefär likadana ut idag. Då, då, då slogs Roma och Lazio om, om andra platsen i ligan. Så att det, det, det är två jämna lag. Viktigt att nämna här hur som helst, är att Lazio har ju sin viktigaste mittback, det är fri borta. Men det har han varit ett tag. Men, men det är fortsatt ett avbräck, han kommer missa ett halvår. Roma i sin tur har faktiskt ett ganska bra skadeläge. Däremot så är oddset 1.88 alldeles för lågt tycker jag på Roma, så att jag avstår spel här. Sen finns det också, Daniel, lite yttre omständigheter här som ändå ska nämnas i matchen. Kanske inte spelar så jättestor roll för, för spelet, så att säga. Men det kommer inte att vara några supportrar på kortsidorna, utan båda kurvorna strejkar. Anledningen till det lämnar vi där här, men, men det är i alla fall så att om det är någon som sitter och undrar mm. vad som händer, vad är trycket, vad är stämningen? Så är det protester då från Roma och Lazios fans. Ehm, speltips dock, det har jag i Sassuolo mot Carpi. Det är ju ett Emilia-Romagna-derby, inte lika hett som Il där della Capitale. Ehm, Sassuolo är ju starka på hemmaplan, det känner nog många till. Ehm, man har vunnit de två senaste matcherna hemma på Stadio Mapei. Ehm, men det som är imponerande är att man har gjort det mot Lazio. Och det gjorde man när Lazio faktiskt kom från en, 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 en vinststreak. Och sen då senast, på hemmaplan, 1-0 över Juventus. Man är hemma starka Sassuolo och framförallt så är man betydligt bättre än Karpi. Och i Karpi, där är situationen kaosartad. Tränaren Castore fick sparken för några veckor sedan. Då har han tagits tillbaka igen. Samtidigt som sportchefen Sean Soliano har fått sparken i veckan. Så att det händer mycket i den klubben. Eh, och det är framförallt negativt då. Jag tror jättemycket på Sassuolo i den här matchen och har spelat om till 1,75. Tryck på den. Snyggt! Eh, Bundesliga brukar vi inte prata jättemycket om, men det ska vi verkligen göra nu Daniel. För att vi har ett ruhr Det är mm. eh, Dortmund-Schalke. Ja, kul match. Mm. Och eh, jag tror det är på hemmalaget. Faktiskt mycket imponerad av det jag ser i Dortmund för dagen. I de senaste matcherna så har man vunnit fem raka segrar, målskillnaden 24. Och jag har sett ett par av de här matcherna och jag är jätteimponerad av vad jag ser. Man har ju en ny tränare sen Klopp lämnade och eh, det ser verkligen energifyllt och bra ut och den viktige Reus, den här spelare som har jagats av Arsenal, Real Madrid, ja, många klubbar i Europa. Han har hittat formen igen. Han hade skadebekymmer i början på säsongen men nu har hon ett par matcher i benen och ser väldigt, väldigt bra ut. Så att eh, Dortmund är riktigt, riktigt bra. Nu är det visserligen ganska långt handikapp. Det är minus en och en halv. Det kanske skrämmer en del. Men jag har också sett Schalke i år. Det ser betydligt sämre ut och man saknar sin lagkapten Hövedes. mittbacken, kanske lagets viktigaste spelare. Hjärtat i försvaret är borta. Och jag tror man får välja problem med Dortmund och spelar således minus en och en halv till oddset 1.77. Härligt! Och så avslutar vi då söndagen. Ja, det händer mycket. Det är inte ett derby, men det är nord mot syd. Veronalaget, Kewo, åker till Palermo. Ett Palermo som har gått svagt på slutet och man får väl säga att de är formsvaga. Däremot så har jag sett deras matcher och resultaten har absolut inte speglat de här matchbilderna som Palermo har varit inblandade i. Jag, jag tycker att de spelar bra, men det har liksom låst sig lite framför mål. Eh, nu säger tränaren Jackini att han ska kasta om lite. Eh, en nyckelspelare i den här omkastningen i laget, det är Quaison som ser ut att spela från start i den här matchen mot Kevo har eh, Kevo i sin tur har lite problem, skadebekymmer. Eh, de inledde ju starkt och är ju ett stabilt lag. Eh, men framförallt på hemmaplan, eh, det ser betydligt sämre ut när man reser. Och jag, tror, jag tror faktiskt på Palermo här eh, hemma på La Favorita och har spelat med lite hängslen och livrem. Kvartsboll, 0-25. Eh, halva insatsen tillbaka om det är så att matchen slutar oavgjort. Eh, och jag har gjort det till eh, dubbel två gånger pengar Eh, nu har vi pratat väldigt mycket här söndag, varit mycket spelidéer och, och, och rekommendationer. Eh, men jag är väldigt nyfiken på dina tankar vad det gäller Arsenal-Tottenham. Mm, så match tycker jag, därför har jag inget speltips. Det är så mm. att Arsenals skadelista är lång. Jag tror det var 12 spelare när jag kollar här på förmiddagen. Eh, och vi har även ett Tottenham som spelar en match ikväll i Europa League. En match som jag gärna hade sett innan jag drar några slutsatser inför den här matchen. Så att eh, Arsenal är stora favoriter. Jag tycker oddsen känns korrekt, så inga speltips i den matchen. Än så länge, men lägger du något spel då kan man se det på Football United. Bara en mm. sån sak. Eh, om man inte är nöjd då, om man vill ha någonting ännu mer på söndagen, avrunda en härlig fotbollsdag ja, med massa derbyn och grejer. Måste nämna lite spansk fotboll och det är ju matchen Sevilla mot Real Madrid, den stora matchen. Ett Sevilla som förlorade mot ett City i veckan. Man har en skada på sin viktigaste anfallare Gamero. Han är fortfarande mycket tveksam till söndagsmatchen. Det låter som favorit på att han inte kan spela. Där ska spelarna hålla utkik på laguppställningarna för att han är väldigt, väldigt viktig. Vi har ett Real Madrid som håller på att växla upp lite grann. Benitez har ju satt en lite mer defensiv prägel på laget. Fick dock ett avbräck i veckan där Benzema hamnade bakom lås och bum i en utpressningshärva. Så att eh, samma där, jag har inga speltips i de här matcherna med tanke på att det finns en del osäkerhetsfaktorer i båda lagen. Ja, det låter ju verkligen som att det är en match man ska Eh, eh, ta i med pincett. Mm. Eh, då var det ju allt för den här veckan Daniel. Eh, vi tackar för att ni har tittat och säger så här att vi är tillbaka till landslagsveckan när Sverige ska försöka playoffa sig till EM i Frankrike. Vi syns då.